Jag har nu bokat biljett hela vägen till Sverige. Vi får se hur det går. Det är mycket som ska göras på vägen, mycket som ska stämma. Det är provtagningar, det ska hämtas ut visa och så vidare. Så det är måndag, det är söndag, förlåt. Och vi lämnar Phuket nu. Airport. Avgångshallen. Vi har gått igenom säkerhetskontrollen. Det här är flygplatsen. Endast min fru är här. Ankomsthallen i Don Muang, Bangkok. Min fru. Ja, man fyller ju år. Nu får man liksom kosta på sig lite. Vi tog lite extra lyxigt i rum här i Bangkok. En balkong. Vi har ätit en fortsatt, eller det här är lunch som de äter, det är ni på. Men vi har alltså tagit oss till Bangkok. Så får vi se hur det går imorgon då. Då ska vi hämta ut visat. Och sen ska vi ta oss till ett hotell som ligger närmare provtagningen. Så Lam kan gå och ta PCR-test eller vad fan det blir för test nu. Ja, en ny dag. 10 maj. Facebook-frukost. Ambassaden. Svenska ambassaden ligger i denna byggnad. Taxi gone. What is gone? Taxi. Jag har inte kört in på det där. Vi sitter i taxin. Alam har nu sitt kort klart. Ja, skitsamma, vad dålig skärpa. Ja, vi har nu kommit till andra hotellet. Ja, vi ska nu åka och ta provtagning för Lam. No covid. No covid. Stora flygplatsen i Bangkok. Man tror fan inte att det är sant. Min fru. Ja, men nu har vi checkat in. Det betyder att vi kommer i alla fall på planet. Det ska väl inte vara något problem att komma in i Sverige, tycker jag. Ja, då har vi kommit till Doha. Vi är på väg till gaten. Ja. Stockholm nästa. Ja, till er som inte har flugit så kan jag berätta. Så här kommer maten in då. Här sitter min fru Lam och äter. Vi har ingen emellan oss. Det är väldigt lite folk här. Men så... Ja. Då är vi framme vid Arlanda. Vänta på väskorna, vi har fått en väska här. Helt trasig har det blivit under resan. Ja, resan tog 3,5 dygn. Och vi blev exakt 1 år, 2 veckor, 1 dag, 6 timmar och 15 minuter försenade. Nu väl.